Lektion 1. Konstnärlig terapi. Det låter underbart. Har du gått några målarkurser nyligen? Ja, det har jag. Jag tycker att målning är otroligt terapeutisk. Jag kan tänka mig. Det är ett bra sätt att uttrycka känslor och lindra stress. Absolut. Varje penseldrag känns som ett släpp av spänning. Jag har alltid velat testa att måla. Det verkar så avkopplande. Du borde definitivt ge det ett försök. Det är befriande att skapa något från grunden. Jag vill gärna följa med dig på en lektion någon gång. Det skulle vara fantastiskt. Vi kan inspirera varandra att utforska vår kreativitet. Jag är entusiastisk över idén att dyka in i konst tillsammans. Lektion 2. Hantera distraktioner. Avbrott och distraktioner under arbetet kan vara ganska utmanande. Jag håller helt med. Jag försöker begränsa min användning av sociala medier för att hålla fokus. Det är en smart strategi. Sociala medier kan enkelt dra dig bort från uppgifter. Exakt. Jag tycker att det hjälper att ställa in specifika tidsblock för att kontrollera aviseringar. Det borde jag prova. Att ha en plan kan verkligen öka produktiviteten. Definitivt. Det låter dig koncentrera dig på det som verkligen betyder något. Låt oss dela med oss av tips om hur man effektivt minimerar distraktioner. Bra idé. Tillsammans kan vi skapa en mer produktiv miljö. Jag ser fram emot att implementera dessa strategier. Lektion 3. Planera nästa resa. För vår nästa resa, några tips om hur man förbereder sig. Definitivt. Det första är att bestämma platsen. Det är vettigt. Att välja en destination sätter scenen för allt annat. Ja, och när vi väl har räknat ut det kan vi planera aktiviteter. Jag älskar hur varje plats har sina egna unika äventyr att erbjuda. Absolut. Det är spännande att utforska nya kulturer och upplevelser. Låt oss också överväga den bästa tiden att besöka baserat på väder och händelser. Bra tänkt. Det kan verkligen förbättra vår totala upplevelse. Jag kan inte vänta med att börja planera denna resa tillsammans. Lektion 4. Förespråka förändring. Vi måste pressa myndigheterna att vidta nödvändiga åtgärder angående de senaste frågorna. Ja, låt oss hoppas på positiv förändring. Det är avgörande för samhället. Absolut. Advokatarbete kan leda till betydande förbättringar i våra liv. Jag tror att när människor möts kan de skapa en kraftfull inverkan. Ja, det är inspirerande att se samhällen förenas för en gemensam sak. Låt oss hålla oss informerade om kommande initiativ vi kan stödja. Bra idé. Att delta i lokala aktioner kan förstärka våra röster. Tillsammans kan vi hjälpa till att driva de förändringar vi vill se. Jag ser fram emot att vara en del av denna positiva rörelse. Lektion 5. Att möta utmaningar. Innan du går in på vissa platser är det viktigt att förstå reglerna.
Intressant. Stötte du på några utmaningar med det under dina resor? Ja, i vissa områden var jag inte medveten om specifika seder som var viktiga. Det kan vara knepigt. Att känna till lokal etikett är avgörande för smidiga interaktioner. Absolut. Jag lärde mig den hårda vägen att vissa beteenden kan ses som respektlösa. Jag kan tänka mig. Det är alltid bättre att undersöka i förväg. Ja, det hjälper oss att undvika missförstånd och njuta av våra upplevelser. Låt oss se till att förbereda oss väl för vårt nästa äventyr. Jag är allt för det. Förberedelser är nyckeln till att resa framgångsrikt. Lektion 6. Matupplevelse. Hej! Har du ätit på denna hotellrestaurang tidigare? Nej, det är första gången jag är här. Har de bra recensioner? Ja, jag har hört bra saker om deras meny och service. Det är uppmuntrande. Jag är sugen på att prova något nytt. Jag tror att du kommer att älska deras specialiteter. Smakerna ska vara fantastiska. Låter perfekt. Jag är alltid redo för ett kulinariskt äventyr. Låt oss kolla menyn och se vad som fångar vårt öga. Ja, jag kan inte vänta med att se vilka läckra alternativ de erbjuder. Jag ser fram emot att njuta av en fantastisk måltid tillsammans. Lektion 7. Ta steg. Ta det ett steg i taget. Du kommer dit. Jag är dock rädd att jag inte kommer att hinna med allt. Det är helt naturligt att känna sig överväldigad, men att bryta ner det hjälper. Det är vettigt. Att fokusera på en uppgift i taget kan lätta på trycket. Exakt. Framsteg görs lite i taget och det är helt okej. Ja, jag måste bara påminna mig själv om att ha tålamod med processen. Du gör det jättebra. Kom ihåg att det är en resa, inte ett lopp. Tack. Jag uppskattar din uppmuntran. Det hjälper verkligen. Låt oss fortsätta stötta varandra genom denna resa. Lektion 8. Uppcyklingnider. Det finns så många saker att uppgradera och återanvända. Det är jättebra. Jag kan inte vänta med att se vilka kreativa idéer vi kan komma på tillsammans. Ja, det är fantastiskt hur gamla föremål kan få nytt liv med lite fantasi. Jag älskar konceptet att förvandla något oönskat till något vackert. Absolut. Det är inte bara miljövänligt utan också ett roligt projekt. Låt oss brainstorma några projekt vi kan ta itu med i helgen. Det låter spännande. Jag är säker på att vi kommer att komma med några unika idéer. Ja, jag ser fram emot att bli kreativ och slöjd. Tillsammans kan vi göra något alldeles speciellt. Lektion 9. Boka i förväg. Det rekommenderas att boka minst 24 timmar i förväg för att säkra din plats. Det är ett bra tips. Jag uppskattar alltid att veta när jag ska planera framåt. Ja, det hjälper till att undvika stress i sista minuten och säkerställa att vi inte missar något. Jag håller med. Att planera framåt kan verkligen förbättra vår reseupplevelse. Dessutom ger oss ofta bättre alternativ och priser.
Exakt. Jag gillar att veta att allt är klart innan vi går. Låt oss göra en checklista för att säkerställa att vi inte glömmer några bokningar. Bra idé. Det hjälper oss att hålla oss organiserade och förberedda. Jag ser fram emot vår kommande resa. Lektion 10. Smink och stil. Jag märkte att du har smink på dig idag istället för dina vanliga träningsbyxor. Du ser bra ut. Tack. Jag bestämde mig för att lägga lite ansträngning på mitt utseende idag, även om det bara är för ärenden. Det märks verkligen. Du har alltid ett sätt att få de enklaste kläderna att se snygga ut. Det uppskattar jag. Jag tror att lite smink kan stärka mitt självförtroende. Absolut. Det är otroligt hur stor skillnad det kan göra i hur vi mår. Ja, jag har följt Didrikssons karriär och hennes kontroversiella syn på skönhetsstandarder. Det är intressant. Det är viktigt att diskutera hur samhällets förväntningar påverkar oss. Definitivt. Det handlar om att hitta en balans mellan självuttryck och komfort. Jag beundrar ditt perspektiv. Det handlar om vad som får dig att må bra. Lektion 11. Spelspänning. Jag vill verkligen testa det nya racingspelet och äventyrsspelet. Det låter spännande. Jag har hört bra saker om båda dessa spel. Ja, grafiken ser fantastisk ut. Och jag älskar hur uppslukande spelet är. Jag håller med. Racingspel är alltid spännande, särskilt när du kan tävla med vänner. Och äventyrsspel har ofta så rika historier och vackra miljöer. Exakt. Det är som att kliva in i en helt ny värld. Låt oss planera en spelkväll snart för att testa dem tillsammans. Det är en fantastisk idé. Jag kan inte vänta på att se vem som vinner racingspelet. Det kommer att bli kanon. Låt oss se till att ha lite snacks också. Lektion 12. Hantera avbrott. Avbrott och distraktioner under arbetet kan verkligen störa produktiviteten. Jag förstår helt. Jag försöker begränsa användningen av sociala medier för att hålla fokus. Det är en smart strategi. Sociala medier kan vara en sådan tidssänkning. Ja, det är viktigt att skapa en miljö som minimerar distraktioner. Jag tycker att det hjälper mycket att ställa in specifika tider för att kontrollera aviseringar. Absolut. Att vara avsiktlig med min tid gör stor skillnad. Låt oss dela med oss av fler tips om hur du håller fokus i en värld full av distraktioner. Bra idé. Tillsammans kan vi hitta effektiva strategier för att öka vår produktivitet. Jag är glad över att förbättra våra arbetsvanor tillsammans. Lektion 13. Reseplanering. För vår nästa resa, några tips om hur man förbereder sig. Definitivt. Det första steget är att bestämma vilken plats vi vill besöka. Det låter som en bra utgångspunkt. Att välja en destination sätter tonen för allt annat. Ja, när vi väl har räknat ut det kan vi börja planera aktiviteter och boende. Jag älskar hur varje plats erbjuder sina egna unika upplevelser och äventyr. Absolut.
Det är spännande att utforska nya kulturer och träffa nya människor. Låt oss också överväga den bästa tiden att besöka baserat på väder och lokala händelser. Bra tänkt. Det kan verkligen förbättra vår totala upplevelse. Jag kan inte vänta med att börja planera denna resa tillsammans. Lektion 14. Förespråkar förändring. Vi måste pressa myndigheterna att vidta nödvändiga åtgärder angående de senaste frågorna. Ja, låt oss hoppas på positiv förändring. Det är avgörande för samhället. Absolut. Advokatarbete kan leda till betydande förbättringar i våra liv. Jag tror att när människor möts kan de skapa en kraftfull inverkan. Ja, det är inspirerande att se samhällen förenas för en gemensam sak. Låt oss hålla oss informerade om kommande initiativ vi kan stödja. Det är en bra idé. Att delta i lokala aktioner kan förstärka våra röster. Tillsammans kan vi hjälpa till att driva de förändringar vi vill se. Jag ser fram emot att vara en del av denna positiva rörelse. Lektion 15. Förberedelser för besök. Innan du går in på vissa platser är det viktigt att förstå reglerna. Intressant. Stötte du på några utmaningar med det under dina resor? Ja, i vissa områden var jag inte medveten om specifika seder som var viktiga. Det kan vara knepigt. Att känna till lokal etikett är avgörande för smidiga interaktioner. Absolut. Jag lärde mig den hårda vägen att vissa beteenden kan ses som respektlösa. Jag kan tänka mig. Det är alltid bättre att undersöka i förväg. Ja, det hjälper oss att undvika missförstånd och njuta av våra upplevelser. Låt oss se till att förbereda oss väl för vårt nästa äventyr. Jag är allt för det. Förberedelser är nyckeln till att resa framgångsrikt. Lektion 16. Stödja idrottare. Responsen på det upplevda behovet av att hjälpa idrottare att träna och tävla i internationella idrotter har varit ganska betydande under åren. Ja, det är viktigt att ge idrottare de resurser de behöver för att lyckas på världsscenen, inklusive träningsfaciliteter och coachning. Absolut. Detta stöd förbättrar inte bara deras prestationer utan bidrar också till deras övergripande välbefinnande och utveckling som individer. Jag tror att investeringar i sportprogram kan främja en känsla av gemenskap och stolthet, särskilt när lokala idrottare tävlar internationellt. Exakt. När samhällen samlar sig bakom sina idrottare skapar det en inspirerande atmosfär som motiverar alla inblandade. Ja, och det uppmuntrar unga människor att utöva idrott, i vetskap om att de har stöd från sitt samhälle och resurser tillgängliga för dem. Jag tror att det är viktigt att erkänna det engagemang som dessa idrottare lägger ner i sin träning och ofta offrar andra aspekter av sina liv. Definitivt. Deras engagemang och uthållighet förtjänar erkännande och beundran, eftersom de representerar sportandan. Jag är spänd på att se hur fortsatt stöd och investeringar i sport kan leda till ännu större prestationer i framtiden. Lektion 17. Shoppingingredienser. Medan vi är på marknaden ska jag se till att ha gurkor till sallad och några av dessa kryddor som vitlök, persilja, ingefära och salladslök. Det låter som en läcker kombination. Färska råvaror kan verkligen lyfta maträtt och tillföra så mycket smak.
Exakt. Jag tror att använda färska grönsaker och örter kan få en enkel sallad att kännas gourmet och tillfredsställande. Ja, och dessa kryddor kommer att ge en underbar arom till köket samtidigt som de förstärker den övergripande smaken av måltiden. Jag kunde inte hålla med mer. Att laga mat med färska råvaror är inte bara gott utan också ett hälsosammare val för våra måltider. Absolut. Jag älskar hur livlig och färgstark en sallad kan vara med alla dessa färska grönsaker och örter blandade. Jag tycker att vi också bör överväga att lägga till lite protein i salladen för att göra den mer mättande. Kanske skulle grillad kyckling eller kikärtor fungera bra. Det är en bra idé. Att lägga till protein kommer definitivt att öka näringsvärdet och göra det till en komplett måltid. Jag är glad att förbereda denna sallad tillsammans. Det låter som att det kommer att bli en härlig rätt att dela med sig av. Lektion 18. Konditionsmål. Det är bra att hitta en rutin som gör det lättare att uppnå dina träningsmål. Konsekvens är definitivt nyckeln. Absolut. Har du några förslag på hur jag kan införliva mer variation i mina träningspass? Ja, jag rekommenderar att du testar olika typer av övningar, som styrketräning, konditionsträning och flexibilitetspass, för att hålla saker intressanta. Det låter som ett smart tillvägagångssätt. Att blanda ihop min rutin kan förhindra tristess och hjälpa till att arbeta effektivt olika muskelgrupper. Exakt. Du kan också överväga att gå med i gruppklasser eller testa nya sporter. Det kan göra träningen roligare. Jag älskar den idén. Att ha den sociala aspekten kan verkligen motivera mig att hålla mig engagerad och driva mig själv vidare. Ja. Dessutom är det alltid roligt att lära sig nya färdigheter och utmana sig själv på olika sätt. Jag är glad över att utforska dessa alternativ och upptäcka vad som fungerar bäst för mig för att nå mina träningsmål. Jag kan inte vänta med att höra om dina framsteg. Låt oss hålla varandra ansvariga och dela våra erfarenheter längs vägen. Lektion 19. Väderobservationer. Molniga dagar kan ibland ge en dyster stämning. Om det inte finns några soliga dagar känner folk sig ofta väldigt deprimerade. Ja, det är intressant hur vädret kan påverka våra känslor och övergripande mental hälsa. Tung luft kan få allt att kännas tyngre. Exakt. Jag tror att det är viktigt att hitta sätt att lyfta humöret under de trista dagarna, kanske genom aktiviteter vi tycker om inomhus. Absolut. Att engagera sig i hobbyer eller umgås med nära och kära kan hjälpa till att lindra effekterna av dystert väder. Jag tror att komma ut för lite frisk luft, även under molniga dagar, kan också göra skillnad i vårt humör. Ja. Naturen har ett sätt att jorda oss, och ibland kan bara en kort promenad vara uppfriskande. Jag tror att ett mysigt utrymme fyllt med varm belysning också kan göra en enorm skillnad för att skapa en positiv atmosfär inomhus. Definitivt. Lite kreativitet i vår miljö kan hjälpa till att bekämpa effekterna av säsongsmässiga förändringar på våra känslor. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är viktigt att vara medveten om hur vädret påverkar oss och att ta proaktiva åtgärder för att förbli positiva. Lektion 20. Festliga färger. Rött och grönt är de traditionella julfärgerna som verkligen förkroppsligar den festliga andan under semesterperioden. Absolut. De är så levande och glada och ger omedelbart en känsla av värme och glädje till varje fest. Jag älskar hur dessa färger finns överallt under julen.
från dekorationerna till maten och till och med omslagspappret för presenter. Ja, det skapar verkligen en magisk atmosfär, speciellt i kombination med tindrande ljus och festlig musik. Jag minns som barn hur exalterad jag blev av att se dekorationerna gå upp. Det kändes som en signal om att julen var nära. Samma här. Dessa barndomsminnen av förväntan och glädje gör säsongen ännu mer speciell. Jag tycker att det är underbart hur dessa traditioner fortsätter att föras vidare och håller julandan vid liv för nya generationer. Definitivt. Det handlar om att skapa bestående minnen och njuta av tiden med familj och vänner under semestern. Jag är glad över att dyka in i feststämningen i år och skapa nya minnen fyllda av skratt och kärlek. Lektion 21. Hållbara metoder. Det är en bra idé att boka i förväg, särskilt under högsommarsäsongen när efterfrågan på resor skjuter i höjden. Absolut. Genom att planera i förväg kan du spara mycket stress och potentiellt få bättre priser på boende och flyg. Ja, och det tillåter oss också att ha fler alternativ att välja mellan, vilket säkerställer att vi hittar den perfekta passformen för våra behov och budget. Exakt. Det är fördelaktigt att ha allt klart i förväg, så att vi kan fokusera på att njuta av vår tid borta utan några bekymmer. Jag håller helt med. Förväntan på en resa är en del av spänningen, och att ha dessa detaljer hanterade gör det ännu bättre. Ja. Dessutom ger oss tid att utforska vår destination, vilket skapar en mer berikande reseupplevelse. Jag ser fram emot att börja planera vårt nästa äventyr. Låt oss se till att undersöka våra alternativ snart. Definitivt. Ju tidigare vi börjar desto mer spännande blir vår resa då vi skapar oförglömliga minnen tillsammans. Jag kan inte vänta. Här är välplanerade resor och allt det roliga vi kommer att ha på vägen. Lektion 22. Regnskogens ekosystem. Med mycket nederbörd är detta område täckt av tjock frodig vegetation, vilket skapar en vacker och levande miljö. Absolut. Det överflöd av regn främjar ett rikt ekosystem som stödjer mångsidigt växt- och djurliv, vilket gör det till ett paradis för naturälskare. Ja. Jag tycker att det är fascinerande hur denna frodiga vegetation bidrar till miljöns allmänna hälsa, förbättrar luftkvaliteten och den biologiska mångfalden. Exakt. Det är ett bevis på vikten av regnskogar och hur de spelar en avgörande roll för att reglera klimatet och stödja vilda djur. Jag tror att skyddet av dessa områden är avgörande för att framtida generationer ska kunna njuta av den skönhet och de fördelar som naturen ger. Definitivt. Det är inspirerande att se hur samhällen kan gå samman för att förespråka bevarandeinsatser och hållbara metoder. Jag ser fram emot att utforska detta område mer. Låt oss planera en vandring för att till fullo uppskatta de fantastiska landskapen och de olika ekosystemen. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta med att fördjupa oss i naturen och bevittna skönheten som kommer från allt det där nederbörden. Ja. Här är att uppskatta och skydda vår naturliga värld samtidigt som du njuter av alla dess underverk. Lektion 23. Resplaner och sevärdheter. Det är ett smart drag. Finns det några specifika attraktioner eller aktiviteter du vill göra under vår resa? Jag vill definitivt kolla in de lokala historiska platserna. Att lära sig om en plats kultur och historia kan vara så berikande.
Det låter bra. Jag är också intresserad av att utforska naturstigar och parker. Det är ett underbart sätt att uppleva områdets naturliga skönhet. Ja, och vi kan njuta av några utomhusaktiviteter som vandring eller cykling, vilket skulle vara ett roligt sätt att hålla sig aktiv när du reser. Absolut. Att använda kollektivtrafik kan också bidra till vårt äventyr och hjälpa oss att interagera mer med lokalbefolkningen. Exakt. Varje upplevelse kommer att ge djup till vår reseberättelse och skapa oförglömliga minnen tillsammans. Jag tycker att vi också bör avsätta tid för att koppla av på ett lokalt café eller en restaurang för att verkligen njuta av det lokala köket. Det är en fantastisk idé. Att uppleva den lokala matscenen kan vara en av höjdpunkterna på varje resa. Jag är exalterad över att planera denna resa. Låt oss samla några idéer och undersöka de bästa tiderna att besöka. Jag kan inte vänta med att börja detta äventyr. Lektion 24. Kulturella rikedomar. Du vet, när vi pratar om Storbritanniens katedraler är det fascinerande hur de, tillsammans med vår litteratur och vårt språk, alla vittnar om landets kulturella rikedomar. Absolut. Varje katedral visar inte bara fantastisk arkitektur utan berättar också historier om historia, konst och tro som har format samhället under århundraden. Ja, och du kan verkligen ana det engagemang och hantverk som gick åt till att bygga dessa magnifika strukturer, som ofta tog decennier att färdigställa. Jag håller med. Det är imponerande hur dessa katedraler har bestått tidens tand och tjänat som både platser för tillbedjan och kulturella landmärken. Exakt. Att besöka dem ger oss möjlighet att uppskatta inte bara skönheten utan också den historiska betydelse de har i berättelsen om Storbritannien. Jag älskar den kopplingen mellan de fysiska strukturerna och berättelserna de representerar. Det gör att varje besök känns som att ta ett steg tillbaka i tiden. Absolut. Och när vi läser litteratur som refererar till dessa katedraler, fördjupar vår förståelse av det kulturella sammanhang där författarna skrev. Ja, det är en rik gobelängd av historia, konst och andlighet som inbjuder till utforskande och reflektion. Jag tycker att vi borde planera en resa för att utforska några av dessa katedraler. Att uppleva dem personligen skulle vara riktigt berikande. Lektion 25. Bygga strukturer. Jag har funderat på de konstruktionsmetoder som används i sydvästra USA, särskilt hur de håller strukturer på plats med trästolpar. Det är ett intressant ämne. Det är anmärkningsvärt hur traditionella tekniker som dessa har anpassat sig till områdets unika klimat och terräng. Ja, trästolpar ger stabilitet och stöd. Ofta används i olika typer av strukturer som hem och skydd. Absolut. Det är fascinerande att se hur dessa metoder speglar både det tillgängliga materialet och de kulturella sedvänjorna hos människorna som bor där. Jag tror att det är viktigt att uppskatta hur sådana tekniker skapar en stark koppling mellan invånarna och deras miljö. Ja, och det lyfter också fram vikten av hållbarhet. Att använda lokala resurser kan bidra till att minimera byggandets miljöpåverkan. Jag håller helt med. Att investera i traditionella byggmetoder kan bevara kulturarvet samtidigt som man anpassar sig till moderna behov. Definitivt. Låt oss undersöka mer om dessa metoder och hur de formar identiteten hos samhällen i sydvästra USA. Jag är exalterad. Att lära sig mer om dessa byggmetoder kan fördjupa vår förståelse för relationen mellan människor och deras mark. Lektion 26. Semesterspänning.
De springer ner för trappan med spänning. Det är en sådan glädje att se förväntan i deras ansikten när de inser att det finns många presenter under vårt träd. Ja. Julens magi är verkligen speciell och spänningen i att packa upp presenter samlar alla. Jag älskar hur andan av att ge skapar en så varm atmosfär, vilket gör semestern till en tid för familj och vänner att ansluta. Absolut. Det är de där små stunderna fyllda av skratt och jubel som gör säsongen så minnesvärd. Och jag tror att glädjen av att upptäcka vad som finns i varje gåva kan smitta av sig och få alla att känna sig som ett barn igen. Ja, det är häpnadsväckande hur semestertraditioner kan få fram sådan lycka och gemenskap bland familjemedlemmar. Jag tror att det är viktigt att vårda dessa ögonblick. De påminner oss om vad som verkligen betyder något, kärlek och anslutning. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss fånga dessa glada ögonblick med kameran så att vi med glädje kan se tillbaka på dem under de kommande åren. Det är en bra idé. Genom att dokumentera dessa firanden kommer vi att kunna återuppleva semesterns glädje och nostalgi. Lektion 27. Miljövänliga val. Definitivt. Dessutom är det bra för växterna och miljön att välja hållbara metoder när det är möjligt. Jag håller helt med. Att göra miljövänliga val kan ha en positiv inverkan på både vår hälsa och planetens välbefinnande. Exakt. Till exempel kan användning av organiska gödningsmedel och naturliga skadedjursbekämpningsmetoder bidra till att upprätthålla hälsan i våra trädgårdar. Ja, och dessa metoder gynnar inte bara växterna utan skyddar också nyttiga insekter och främjar den biologiska mångfalden i ekosystemet. Jag tror att främjande av en hälsosam miljö kan leda till bättre avkastning och mer levande trädgårdar på lång sikt. Absolut. Det handlar om att skapa en balans som stöder både våra trädgårdsarbeten och det lokala djurlivet som lever i området. Jag är glad att implementera mer hållbara metoder i min egen trädgård. Det känns givande att bidra positivt till vår miljö. Det är ett bra tankesätt. Låt oss dela med oss av tips och idéer om hur vi båda kan förbättra våra trädgårdar på ett hållbart sätt. Jag skulle älska det. Tillsammans kan vi skapa vackra utrymmen som inte bara är trevliga utan också gynnar miljön. Lektion 28. Teaterspänning. Fortsätta. Pjäsen börjar och jag kan redan känna spänningen i luften. Det kommer att bli en fantastisk prestation. Jag kan inte vänta. Förväntan på live-teater är alltid spännande. Energin från publiken bidrar till atmosfären. Absolut. Det är något magiskt med att se begåvade skådespelare levandegöra en historia mitt framför våra ögon. Ja, och jag är spänd på att se hur regissören har tolkat manuset. Varje produktion erbjuder en unik twist på berättelsen. Exakt. Det är fascinerande att se hur olika element, från scenografi till belysning, kan påverka den totala upplevelsen. Jag håller med. Jag älskar att fördjupa mig i världen de skapar. Det är som att kliva in i en annan verklighet för ett par timmar. Och låt oss inte glömma musiken och ljudeffekterna. De spelar en så viktig roll för att sätta tonen och förstärka berättelsen. Absolut. Jag tror att varje detalj bidrar till teaterns magi, vilket gör den till en helt uppslukande upplevelse. Jag är glad att dela denna upplevelse med dig. Låt oss njuta av varje ögonblick och diskutera våra tankar efteråt.
Lektion 29. Arbetsstress. Hej, har du märkt hur stressigt arbetet har varit på sistone? Det verkar som att alla känner pressen. Ja, det har jag. Arbetsbelastningen har ökat avsevärt och det tar hårt på oss alla. Exakt. Jag tror att det är viktigt att hitta sätt att hantera den stressen för att bibehålla vårt välbefinnande och produktivitet. Absolut. Att ta pauser och träna mindfulness kan verkligen hjälpa till att lindra en del av den pressen. Jag håller helt med. Även korta promenader eller avslappningstekniker kan göra stor skillnad i hur vi hanterar stress. Ja, och det är viktigt för oss att stötta varandra under dessa hektiska tider. Lite uppmuntran kan räcka långt. Jag tycker att vi borde planera några lagbyggande aktiviteter för att hjälpa alla varva ner och återansluta. Det är en bra idé. Att skapa en positiv miljö kan öka moralen och främja samarbete. Jag är spänd på att se hur vi kan implementera dessa förändringar. Det kommer att göra vår arbetsplats mycket roligare. Lektion 30. Hobbyer och intressen. Hej, har du några hobbyer eller intressen som du brinner för utanför jobbet? Ja, jag tycker om att måla och spela piano. Båda aktiviteterna låter mig uttrycka mig kreativt och varva ner. Det låter underbart. Jag har alltid beundrat människor som kan skapa konst. Det måste vara tillfredsställande att se dina idéer komma till liv. Det är det verkligen. Det är något magiskt med att ha en tom duk och förvandla den till något meningsfullt. Jag kan tänka mig. Och att spela piano måste också vara ett bra sätt att kanalisera dina känslor genom musik. Absolut. Jag älskar hur musik kan förmedla känslor som ord ibland inte kan, vilket gör det till en kraftfull form av uttryck. Jag skulle älska att se några av dina konstverk eller höra dig spela någon gång. Det måste vara en otrolig upplevelse. Jag delar gärna med mig. Låt oss planera en dag där jag kan visa er mina senaste målningar och spela några låtar för er. Det låter som en perfekt plan. Jag kan inte vänta med att dyka in i din kreativa värld och uppskatta dina talanger.